För en del konsumenter kan mobilsurfandet utomlands blivit en dyr historia då roaming-knappen varit på. Nu har medlemsländerna i EU kommit överens om att ta bort avgiften. Det kommer vara jättebra, för jag ska vara borta i 6 veckor och i Gdansk, så det kommer ju bli perfekt. Det kommer ju göra att man slipper oroa sig och kan surfa fritt. Hur stor del av surfpotten som får användas när man är utomlands kan skilja sig beroende på operatör och abonnemang. Under till exempel en 4 månaders period så ska din förbrukning och din vistelse till huvuddelen vara på hemmaplan. Är ni inte det, utan du är mest utomlands under den perioden, då har operatören också en möjlighet att fakturera dig en avgift. Trots att roamingavgifterna tas bort kan ändå kunder drabbas negativt. Och det kan löna sig att kolla med sin operatör. I vissa fall så har operatörerna höjt månadsavgiften för vissa abonnemang då. Och i vissa fall så kanske man har tagit bort tillgång till roaming. Och det kanske rör sig mest om de billigare abonnemangen. I vissa fall, inte många men ett par då. Och i vissa fall kanske man har dragit ner på tillgången till datasurf på surfplattor. Det vill säga mobilt bredband.